Och så kom ihåg att linda in hela foten, hälen eller någonting får inte bli utanför sen. För då blir det en stor korp. Men ni får gå fram och tillbaka, det gör ingenting. Huvudsaken är att ni får ordentligt tryck. Det hjälper inte att ha pelott bara på ena sidan. Man måste ha på båda sidorna, annars kommer ni att trycka ut blödningen bara åt det andra hållet. Det är för lite att linda. Ja. Det var saxen till något. Ja, men den är färgblå. Ja, precis. Det börjar bli blått här. Ja, det känns bra det där. Det känns bra i alla fall, men det börjar bli varmt. Jag ska ha det lite. Det här är stora ängar. Och jag börjar med att skicka in. Ja, jag tror till och med att du skulle behöva en linda till eller för att hälla och dra åt lite mer. För det är så sökliga de här så blir det nästan mer tryck på dem.